Hej hej och välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt Car Mechanic Simulator 2021 här på min kanal. Och idag så fortsätter vi typ där vi avslutade sist gång. Så jag tror vi kan faktiskt få upp bilen på hjul idag. Den saknar vi faktiskt igen där. Ja, nu vet jag att jag monterade någonting som är lite halvdåligt. Och vad var det? Jag vet inte. De är också godkända. Bara för att ligga på runt 70%. Då kan jag faktiskt montera det. Tack för att denna bilen ska ändå bara säljas. Jämfört om det hade varit att... oj, 67. Ah, ja, skitsamma. Jämfört om jag skulle behålla som jag gör med 90% av alla bilar jag köper på min andra profil. Då vill jag gärna ha 100%. Dit med fuel tank. 60. Ah, ja, den såg ändå bra ut. Den där. Sen dit. Hej, så. Så. Nej, vi saknar en dämpis. Så, vi saknar en sån också. Vänta, vi tömmer här nu. Fuck. Vad jag tabbade mig nu. Inser jag. För vi hade grejer redan lagt där som vi skulle liksom köpa. Ja. Jag tror jag vet minns vilka grejer det var i alla fall. Så. Oj. Vi behöver ett ok också. Så då är den nästan färdig här bak i alla fall. Den två så den två såna och en sån. Två sådana. Sen dit med den. Har jag en den liggandes? Nej. Får köpa en sån med. Den har vi bra. Så. Och sen dit med dig. Så. Ja, så vår plan idag är att bara kunna få upp han på hjul och sen lackera, tror jag det var jag sa till mig själv. Så, då ska vi se. Vi ska köpa en sån. Vi ska ha en sån i en sådan respring. Räcker med en. Receptions arm. Lower. Ska vi ha två av. Wheel hubcap. Ska vi ha två av. Front. Och sen en sån. Då saknas. Ska vi ha spring. Front. Och då ska vi ha cap. Spring capen där också. Vänta, varför skriver jag inte bara spring cap. Nej. Vad är den heter då? Front bla bla bla. Så. Då går vi ut och uppgraderar det vi precis köpte där. Och så vill jag inte göra oss om någonting än. För vissa grejer behöver vi som sagt. Så.
sen då dit, perfekt. Dit med den. Nu hoppa. Så. Så där, dit med 66. Ja. Det är i alla fall 83. Ja, det är dugligt. Dit med den. Dit med yttre styrle. En arm. Så, och sen. Var det nu? Allt. Så långt, vill säga. Sen då, så. Oj. Då kan vi montera ihop det här bak. Så har vi glömt köpa den. Det var som jag misstänkte att den saknades. Och sen dit med den då. Så. Sen dit med dig. Har vi några däck liggandes? Nej. Inte som jag tänker montera på denna i alla fall. Ja, då är det bara den. Så. Skit i dig. Ska vi se. Dit. Nej. Vi har glömt hämta den. Så monterar vi den. Så skitbra. Sen plockar vi batteriet. Så. Sen då går vi dit. Nu kan. Nej, vi behöver två sådana med. Så. Nu vet jag att den inte är uppdaterad, whatever. Och så. Vänta. Vad är det som saknas här då? Jaha. Breakpad state. Och så saknades precis. Då får vi sudda. Bromse. Då ska vi ha en sån och en sån. Jag kan inte springa ut i borden nu. Så vi bara monterar som det är. Så. Då får vi. Hissa ner bilen. Upp med huven. Installera kylan. Den. Kan vi också installera säkringsboxen. Så. Vi installerar då detta också. Och sen kollar vi det. Så. Så, och sen 62, det är dugligt. 78, det är också dugligt. Ja, det får vara dugligt till denna bilen faktiskt. Ja, den ska vi köpa nu i alla fall. Nej, nu gick vi fel där. Och så går man dit. Så finns inte den. Nej, ni har inte löst det problemet ännu. Att trim Jesusna. Om du lägger det i inköpslistan. Så kan du inte få tag i att via tuningshoppen. Och inte. Jag för mig det var likadant. Vänta. ECU.
Jo, då finns det. Men inte... något mer. Ja, då. Så. Dit med den där. Vad hade vi saknat? Jo, vi ska ha hjul nu. Annars blir det inte lätt att hjula. Ja. I med lite... bromsig vätska. Just det, vi skulle köpa hjul med, sa vi. Så, vi ska ha spola vätska. Mm, precis. Spola vätska. Så, vi ska ha... det kan vi inte fylla på. Ändå kan vi inte fylla på. Nej, det kan vi inte. Kylvätska. Nej, spolvätska. Nej, det är kylvätska. Hallå. Ja, min hjärna är som den är idag. Okej. Då ska vi bara köpa fälgar och däck. Vad fan ska man sätta för fälg på den här? Ja, vi kör sån. Nej. Jo, vänta. Nej. Ja, vi kör 4 sådana. 23. Nej, vi kör 22. Om det nu går, jag vet inte. Ja, 4 stycken. 22. 27. 5 och 25. Yes. Sen springer vi häråt. Och sen då. Efter vi har monterat detta. Så ska vi ut i lackbåset. Så. Varför balanserar jag inte medan vi väntar? Det är väl den stora frågan. Ja. Så. Och där. Så. Den du. Och det var då alla dig, jajamän. Så. Så. Och sen då dit med 22-orna. Det är till och med nästan 20, så 22-orna är lite för stora för den här bilen. Åtminstone bak. Eller om det är 275 som är lite. Kan vara 275 som är lite för kraftigt. Så. Där går det lite för mycket, ja. Ja. Ja, han går lite. Det för mycket. Va? Nej. Ja. Ser ju ändå. Där sticker inte ut lika mycket som där. Ja. Vänta. Har vi missat något? Där sitter det. Där sitter det. Ja. Jaja. Nu vi tar och... flytta ut den till lackerbåset. Paintcow. Nej. Nu flyttar vi bilen helt fel. Så då ska vi se. Den factory. Varför? Ja.
sen Metallic Pearl Jansen. Gått med den så, sen flyttar vi dig till den. Ingen aning vad som händer i Paint den egentligen. Nu funkar det, men, och sen går vi in här. Så, vad har vi? Det är den. Det är den. Den ska då köra Mats. What? Och nu funkar det. Ja. Anna. Så, och sen då monterar vi. Den ser inte helt pjåkig ut, må jag säga. Men när ni... Nu är det faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bort tumme upp klippet, kommentera. Prenumerera så ses vi nästa gång i något helt annat här på min kanal, så ni får ha så bra slag. Hej då.